heter Greta Gris. Det här är min lillebror Georg. Det här är mamma Gris. Och det här är pappa kompis. Greta Gris. Åka sparkcykel. Det är en underbar solig dag. Och Greta och Georg ska åka på sina sparkcyklar. Sluta böla, skitunge. Nej. Later. Idag börjar barnen i förskolan med att måla. Fröken Gazell, vi åkte på sparkcyklarna till skolan idag. Six hours later. Det är dags för mamma och pappa Gris att hämta barnen i förskolan. Har du bilnycklarna, pappa Gris? Nej. Vi tar sparkcykel! Först en bit! Är det en skit? Run! Fantastiskt kul! Jag sa ju att vi inte skulle gå hit! Mamma! Pappa! Dra åt helvete! Run!